Stränder och solsken är vad som lockar campinggäster. Södra och mellersta Sverige där solen varit framme har haft god campingbeläggning. I norra Norrland har vädret hittills erbjudit en hel del regn på tält och husvagnstak. Och det märks på campingplatsernas beläggning. Exempelvis har Frevisörens camping i Töre tappat 60 procent gäster mot i fjol. Och Byske havsbad har haft 14 procent gäster. Det får funka ändå. Solen lyser ibland och då får man hitta på något roligt. 40 meter från stranden har ni er campingplats. Har det blivit något bad? Jodå, ja, man har ju en liten son så nu har det blivit det. Men det var ganska kallt. En riktig bantningskur kan säga. Magen åkte in och allting annat också. Så. Större turistanläggningar i norr där det erbjuds inomhusaktiviteter har klarat sig bättre än mindre. Nordens största turist och konferensanläggning Piteå havsbad med 11 000 husvagnsplatser och över 600 hotellrum och stugor har trots vädret klarat sig bra. Beläggningsmässigt är siffrorna likt fjolårets goda sommar. I norra Sverige största äventyrsbad, vi har ett väldigt stort lekland, vi har ett spa för de vuxna och vi har över 40 aktiviteter för hela familjen och det gör att vi inte är så väderkänsliga. På vilket sätt märks det att det ändå har varit en sämre campingsommar? Så att säga? Ja, det är klart, man märker man ju det på försäljning framförallt av glass och dryck att det, det är en minskning där, att det inte är lika många som är på stranden.